vi skulle vilja låna några 5 kronor. Är det någon som har 5 kronor? Ja. Du, ja, perfekt. Tackar, tackar. Ska jag bara ta... Där. Köpa. Ja. Så. Skulle du kunna hjälpa oss? Vad heter du? Matilda. Matilda, kan du komma hit här? Hejsan. Charlie heter jag. Hallå Matilda. Kan du hålla den här bollen? Jag har fått en 5 kronor till. Vi behöver lite mer. Så. Har vi en boll till dig? Vi ska jo, jag kan göra ett litet trick. Du kan väl hålla ordentligt så här så alla ser att du har 3 bollar där. Va? Det ser du va? Men då tänkte jag ta den första så här. Lägga så här. Då tar jag den andra så där. Och så tar jag, men den tar jag i fickan istället. Men det som är bra är att jag har ändå 3 bollar. Det var väl bra va? Lurigt va? Jag kan prova också. Ja, men fantastiskt gjort, Claes. Då tar jag den första. Så går den ner i handen. Och den andra, den stoppar jag i handen. Så jag har 2 här. Och den sista, Matilda, den tar jag och stoppar i fickan. Hur många tror du jag har kvar? Om du ska gissa. 3? 3, okej. Okay. Håll ut händerna. Ah, 15 kronor! Ja, här. Du får ge dem till de andra sen. Men jag tänkte först visa dig någonting. Det är ju lite tråkigt, Matilda. Att man inte kan använda de här 1 kronorna i automaterna. Eller hur? Ser du någon leksak här som du tycker ser rolig ut? Den där ser du ju roligare. Där finns en Robin Hood, du har en liten bil. Och där uppe har vi en... Där är en ormstutsboll. Och titta, en liten ponny. Har vi där? Ponnyn? Okej. Okay. Här har jag lite... en tidning med en recension av en Hitchcock-film. Ser du det? Jag tänker försöka sticka min hand in i hans huvud. Sådär va? Titta. Kolla här. Var det den här du menade? Ja. Ställ dig där igen. Det var den du menade va? Ja. Ja. Ska vi se om jag kan få ut den. Sådär va? Ser du? Varsågod! Ge henne en stor applåd! Ja.